Kolla så grått och mulet och det regnar. Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Alltså vet ni vad jag gjorde igår? Jag använde en sån här hårborttagningskräm och så använde jag den i armhålorna. Och alltså jag typ så här frätt bort min hud. Det gör så ont. Det gör inte jätteont i den här armhålan, men den här, alltså jag har så ont. Jag fick sova med en isklamp i armhålan i natt för att jag haft så ont. Så det ska jag inte göra om igen. Det var väldigt dumt. Jag är jättetrött. Man blir ju heller inte så här jättetaggad när vädret är så här. Och jag har märkt det nu när det börjar bli så här mörkt tidigare. Att det är jättemörkt i vår lägenhet. Så jag försöker alltid tända massa ljus och sånt här på kvällen så att det ska bli lite mysigare. Och vi har ingen lampa inne på kontoret. Så jag måste hänga in lampan som är i hallen i kontoret sen så att man kan liksom sitta där inne på kvällen. För just nu är det beckmörkt. Idag ska vi fortsätta renoveringen av hallen. Och det som återstår just nu det är ju att inreda där så att där blir fint. Men jag tänkte att ni skulle få hänga med från start till slut idag. Men mest fokus på hallen så att den blir klar för att här är så stökigt. Och jag hatar när det är stökigt. Nu tycker jag att vi kör igång med att inreda hallen. Och för er som inte har sett så har jag gjort två videos innan. Där jag renoverar hallen. Där ni har fått sett när jag har målat och när jag har fixat med byrån och allt som redan är där. När jag har satt upp det och sånt. Så jag kommer länka de två videosarna nere i beskrivningen. Så får ni kolla på dem innan ni ser på den här. Och jag har även visat upp saker som jag har köpt och lite sånt. Så just nu så ser det ut så här i hallen. Vad heter det? Den här jackhängaren. Den är på plats. Och sen så har vi även skohyllan på plats. Och sen så har vi den här byrån som står på plats. Och i förra vloggen fick ni säga att jag var lite velig med spegeln. Jag tror fortfarande att den är lite för liten. Men jag kommer hänga upp den ändå. Och sen om jag kanske hittar någon annan spegel i framtiden som jag tycker om, så kan jag byta ut den då. Och jag har ju även kapat benen på den här så att den är lite lägre. Och jag har ju fyllt hela denna med allt som vi hade i hallen innan. Alla skor och sånt. Och den här svalde allt. Förutom jackorna. Men de ska jag ju ha i vår walk-in closet. Jag tänker att vi börjar fixa här på byrån. Tyvärr, jag vet inte riktigt om man ser det, där ser man nog det. Där är typ en liten rispa här. Det ser lite så här smutsigt ut, men det är inte smutsigt utan det är repor. Det får funka ändå. Jag köpte ju två olika sorters ljuslyktor. Och de ena var genomskinliga och sen så köpte jag de här mörka från Ikea. Men jag har bestämt mig för att jag tycker om de här mörka mest och tycker de passar in bäst här. Så det får faktiskt bli de som ska få stå här på byrån. Jag har ju köpt de här böckerna second hand och de tänker jag också att jag ska ha här på byrån. Jag köpte ju den här ampeliljan på Ikea. Det är faktiskt inte den här utan jag hade en annan. Så jag bytte plats på dem. Så den som har stått i vardagsrummet får stå här nu. För att jag tycker den är fin för att den har ju fått en sån här lång gren. Sen den där krukan, den är faktiskt köpt på Ica. Jag köpte ju en dörrmatta på Ikea.
och det blev den här. 15 kronor, skitbillig. Så den ska vi lägga på plats. Sen tänker jag att jag får köpa något sånt här matthalkskyddsgrejs och lägga under, för att den här är jätte hal. Så vi har haft den här innan för att testa liksom. Och när jag skulle gå in genom dörren så halkade jag på denna och höll på och ramlade över hela golvet. Så vi behöver någonting som liksom så här håller den plats mer. Här på denna väggen vill jag ju ha en tavla och det här är betong. Och jag vill inte hålla på och borra i den och sånt. Så jag köpte såna här. Såna här köpte jag på Clas Ohlson som man klistrar på. Och de här skulle klara 1 kilo. Så jag tror det räcker till tavlan. Nu tror jag att den sitter fast. Dock sitter den ganska snett. Så tavlan kommer nog hänga snett. Jag har en tavelram här från Desenio, men jag har faktiskt köpt en ny poster. Den här köpte jag faktiskt av Shein. Ser ut så här. Och det är sånt här, alltså det är riktigt duk, så det är liksom inte bara papper. Kostade typ 29 kronor. Så jag ska byta till den här. Take my hand, we'll make it somehow. Den här pinnen som liksom sitter på den här, jag satte på väggen, den är för kort så den når liksom inte åt den här upphängningsgrejen som sitter på tavlan. Så jag får hänga den så här på kanten. På den ena väggen, den som är bakom toadörren när man öppnar den, där har jag hela tiden velat ha en tavelvägg. Och jag har ju letat tavelramar under en längre period. Jag har några av dessa, de har jag tagit hem hos mina föräldrar. Så låg i källaren som de ändå inte använde. Sen så var jag ju på GKs för ett tag sedan och då köpte jag några tavelramar där också, svarta. Sen så har jag en annan tavla som jag också ska sätta upp. Den här. Så tavelramarna har jag ju fått från lite olika ställen. Och så ville jag fylla tavelramarna med någonting. Och jag kollade på posters, på Desenio bland annat. Men de hade inte ens, jo de hade så små posters men det var jättetråkiga tryck på dem. Så det var ingenting som jag ville ha. Och så kollade jag på massa andra ställen men det var ingen som hade så här pass små tryck. Så jag googlade runt lite och sen så fastnade jag på Shein och där hittade jag de här. Och det här är vykort men det är perfekt storlek för liksom en ram som är så här. Så jag köpte de här Monet vykorten och de här är jättefina. Jag kan visa några av dem. Alltså jättefin kvalitet verkligen. Och de här kostade 30 kronor ungefär. För en hel sån här. Och jag vet inte riktigt hur många det var i en. Jag har för mig att det var typ 60 stycken och sånt. Så det är ju väldigt billigt. om man jämför med vad posters liksom kostar. Sen så köpte jag den här. Och de här är också jättefina. Som ni kan se. Massa olika fina motiv. Sen sist så har vi de här Picasso. Och det är lite olika målningar. Dessa är också jättefina. Det här är ju inte vykort utan detta är bara, ja men, papper med tryck. Men samma fina kvalitet. Så det är de här jag har tänkt fylla mina tavelramar med. Jag kommer att leta ut lite bilder som har rosa i sig. För att jag vill ju ändå att det rosa från väggen ska passa ihop med resten. Så det jag har gjort här är att jag har lagt ut det på golvet så som jag tänker mig att det ska sitta på väggen. Det ska ju vara lite huller om buller men det ska ändå vara ordning. Så nu så ska jag bara välja ut vilket vykort som ska vara i vicken. Och
later this time. As ready as I can be this time. I'll be running free. Tavelväggen tog faktiskt ganska lång tid att göra för att jag fick så här sitta och skära ut de här vita sidorna som finns inuti för att vissa skulle passa. Så det har tagit lite tid. Nu ska vi ta lite lunchpaus. Jag har ju meal preppat så det blir tomatsoppa till lunch. Men spring nu inte framför mig sen med, så jag inte tappar varm soppa på dig. Jag spelar den då. Mm. Okay. Kortbilen är över. Ja. Ja. Medan är det rätt kul. Vad är det? Kom. Kom här. I katten. Nu ska jag göra en sak som jag är lite nervös för. Jag har ju köpt en ampel och en kruka och en växt som jag ska hänga från taket. Men jag är lite rädd för att den inte kommer gå att fästa och att den kommer att ramla ner. Växten och krukan är från Ikea. Sen den här amplen, den köpte jag på Shein. Och så ska jag hänga upp den här med en krok. Jag tänker ju att den ska hänga här uppifrån. Vad är det fan? Det är gips. Som vanligt så vet jag liksom inte vad jag gör. Så jag testar mig fram. Så tänker jag till att börja med att försöka skruva fast den. Bra än så länge, det känns ändå som att den liksom sitter. Det var ju gipstak, så det var ju en tur i alla fall. För det inte var liksom full betong. Det var ju hur enkelt som helst. Jag bara spikade in den här kroken lite, sen skruvade jag fast den. Och som jag sa, det är ju gipstak, så det var inga problem att få in den. Och det verkar som att den verkligen hänger där och tålar att hålla uppe den här växten. Och som jag sa när jag köpte den här växten så är den lite mesig just nu. Men den här kommer ju växa sig och sen kommer den ju hänga neråt. Så att om några månader kommer den ju hänga ner här. Och det kommer ju se mycket bättre ut än vad det gör nu. Nu ser det ju väldigt mesigt ut. Men jag är nöjd, jag kommer hänga amplar överallt i hela lägenheten nu. Den här lampan som hänger här är ju otroligt ful och tråkig. Så jag ska byta ut den. Vi har ju den här svarta lampan som vi har haft i köket bland annat innan. Jag tänker att det blir snyggt med en svart lampa också. Eftersom jag har ju lite svarta detaljer här. Spegeln är svart. Skohyllan är svart. Och så tavelramarna. De flesta är ju svarta. Så att jag har någonting mer som är av samma färg. Den här lampan var väldigt dammig. Jag tror nog aldrig att jag har dammat av den under tiden som den har hängt uppe. Så där. Ja. Kan du komma och titta? Ja, men du kan inte stå så nära och titta. Ska lampan vara hög upp? Nej, men jag tycker den är rätt bra. Du går inte in i den då? Jag vet inte, jag fick inte så nära att titta. Ja, men gå nära nu då! Så fint. Vi jävlar om man ser dammet på den. Vet ni vad? Hallen är färdig. Jag var nere i källaren och satte ner den gamla hatthyllan och nere i källaren. Varför är nycklarna?
Nere i källaren så har vi en garderob som står där. Och i den så var det en sån här pinne och sån här ploppar man sätter fast. Så jag tänker att om den här passar till garderoben här inne så ska jag använda den här. Alltså mitt objektiv har gått sönder. Jag tappade kameran innan så... ja, den är inte riktigt mer. Ja, jag vill göra om här lite. För just nu så får vi inte riktigt plats med allting i garderoben. Så jag vill köpa en byrå och ha här inne. Och i den byrån så kan vi ha liksom våra mjukiskläder och pyjamas och sådana saker. Och sen kunna hänga mer i garderoben här. Det är ju lite tråkigt här för eftersom vi har tvn här så går det ju inte att använda den här precis. För dörren går inte riktigt att öppna. Det hade ju kunnat gå att lösa. Alltså jag skulle vilja sätta upp tvn på väggen. Så jag tänker att det får vi faktiskt ta och göra. För att här är faktiskt inte plats till att ha det så som det är nu. För om tvn hade suttit på väggen hade man faktiskt kunnat öppna den garderoben. Och då hade vi kunnat använda den också. För jag tänkte först så att man köper en sån här dubbel malmbyrå. Som får stå här och så tvn på. Men... det är väldigt dumt att liksom så här stänga in en förvaring som faktiskt finns. Vi får försöka få hjälp med att sätta upp tvn på väggen. För vi hade ju den på väggen innan. Jag vet inte varför Xbox är igång här. Så jag skulle spela men spelade inte. Så att vi kan ta bort det här jävla glasbordet. Och så ha tvn på väggen. Det hade varit mycket mycket bättre. Och så tänker jag ju att här. Här ska vi ha en byrå. Alltså här är ju. Nu har vi inte tvättat på länge så. Här är väldigt tomt. Men det är för att allting ligger i tvättkorgen. Men här är liksom väldigt, väldigt fullt. Alltså jag bara pressar in saker. Och jag hatar när man inte kan se grejer. För då vet jag inte om att jag har dem. Och så använder jag inte det. Så här skulle jag vilja ha så man kan hänga istället. Och sen ha lite trådbackar under till. Och här är ju ganska så tätpackat. Jag hade velat ha lite mer utrymme till att hänga med kläder. För jag har vissa andra kläder som jag skulle vilja hänga upp. Men här är inte plats till det. Alltså jag behöver dammsuga den här mattan så himla mycket. Alltså ser ni allt hår. Men vi har ju fortfarande inte fått tillbaka vårt munstycke. Så det är typ 2 månader. Som jag inte har kunnat dammsuga här inne. För robotdammsugaren kan inte gå på den här mattan. Och alltså ni ser så mycket hår. Den ser typ grå ut. Den här ska vara beige. Så den här behöver verkligen en stor sanering. Och sen är det en katt som har tagit en tops. Jag ska faktiskt ta mig an vår walk-in closet. Alltså jag blir galen på det här jävla fotbollsljudet från den här FIFA. Jag stänger av tvn. Jag ska ta mig an walk-in closet där, för den är just nu kaos. Men jag måste liksom optimera utrymmet där. Innan jag har satt saker jättedumt. Och så var det en kväll jag låg i sängen och så kom jag bara på. Om jag flyttar det så här så kommer det vara mycket mycket mer plats. Så det behöver jag göra. Så just nu är det ju så här. Men det jag har kommit på. Det är att om jag flyttar de här trådbackarna som står där. Och sätter dem här istället. Så har jag hela det här utrymmet till att hänga jackor. Istället för det här lilla lilla som är här. Men här ligger massa ytterjackor. Och de har hängt i garderoben jättelänge så de luktar så här instängt garderob. Så jag tänker att jag ska tvätta de flesta av dem, de som går att tvätta. Så att de liksom luktar gott och är fräscha i alla fall. En dammsugarpåse. Kolla här så mycket bättre det blev. Jag har gjort om här nu. Jag flyttar dem över här. Nu kan man gå in här och... oh, jag behöver... ett nytt shampoo. Så kan jag ta det där. Och sen där uppe faktiskt satte jag vår gamla skohylla. Jag torkade av den, städade av den. Och så har jag lagt vår lakan där. Sen så är här ju lite kaos. Men det är ju inte så konstigt. Det här är liksom... ja men, ett förråd. Det ska liksom inte vara fint i förråd. Jag har pengar liggandes på sidan. Alltså det regnar och blåser så himla mycket. Det är alltså full storm. Kolla på träden så mycket det blåser. Oj, det regnar in. Det regnar? Här. Oj. Oj. Vadå?
Detta blir inte så bra. Så ska jag ta några av dessa här galgarna. Så att jag kan hänga jackorna på dessa. När de hänger och torkar. Så blir de inte så skrynkliga. Hej Mitten. Ligger du här? Ligger du här? Sebbe har varmt mat till oss och tänt ljus. Så mysigt. Kolla här. Kalops. Rödbetor. Ja. Rödbetssås. Okej, nästa vecka får du välja maten. Okej. Jag letade fram den här marmorbrickan. Så jag tänkte att jag ska ha den här på bordet. Och så ska jag ha massa med ljus på den. Det ser lite dumt ut nu när ljusen aldrig har blivit tända. Men sen när de så här har börjat droppa lite. Så tror jag att det ser lite trevligare ut. Just nu försöker jag fylla hela lägenheten med ljus överallt. För det blir så himla mörkt. Alltså efter typ klockan 7 så är det ju beckmörkt här. Och vi har inte så mycket så här smålampor. Och det är så tråkigt att ha liksom så här taklampa tänd. För att det blir så himla ljust. Så jag vill ha lite småljus så här överallt som man kan tända. Och det ger faktiskt väldigt, väldigt mycket ljus. Vi tänder ju alltid i sovrummet nu. När vi kvällsfikar och kollar på tv. Och det blir verkligen så ljust av bara några få små värmeljus. Och det är mycket mysigare ljus ju än att ha lampan tänd. Så jag sprider ut mina stearinljus och värmeljus överallt. Men säg nej, det blir svårt för mig att lyfta den om du är inne. Jo, men du har den bara. Säg nej. Säg nej. Jag kan inte lyfta den om du sitter i den. Okej, jag har flyttat över hela mitt skrivbord hit här. För att jag vill ha min skrivbord här. Men jag ska ju ha ett annat skrivbord sen. Som i så fall liksom går från väggen, från vägg till vägg liksom. Som liksom blir platsbyggt. Men jag vill testa på om jag tycker om att sitta här. För det vet jag inte. Jag vet att jag inte tycker om att sitta där så mycket. Så jag ska testa på det här stället nu. Alltså jag tror nog inte ni förstår hur äckligt jag luktar. Alltså jag luktar så mycket svett. Jag har inte kunnat... jag brukar alltid ta sån här... typ exfolierande syra. Den här från The Ordinary. Som man kan använda i armhålorna. Det kunde jag ju inte göra igår. Eftersom jag har frätt bort hela min armhåla. Och jag har heller inte vågat använda en deo. För att jag vill inte alltså, ha någonting i armhålan. Men fy fan vad äckligt jag luktar. Alltså det värsta jag vet. Alltså det är svettdoft. Det är den äckligaste doften jag vet. Kolla. Det gör så ont. Men jag ska försöka tvätta armhålan. Denna sidan är inte så farlig. Så det är fortfarande rött, men det gör inte lika ont som det gör på andra sidan. Alltså gud, det här kommer jag aldrig göra om igen. Jag har fuckat min armhåla totalt. Nu luktar det i alla fall inte äckligt längre. Alltså jag har gått så här i min egen odör hela dagen. Jag bara luktar så jävla äckligt. Jag har bara sagt det till Sebbe, jag bara går inte närmare mig, jag luktar äckligt. Han bara, jag känner ingenting. Nej, okej. Okay. Det gör nämligen jag. Du ska få torka. Så att jag inte så här typ låser in fukt. För det känns inte som det smartaste. Kolla så mysigt här med ljusen. Nu har jag stökigt, men skitsamma. Här har jag tänt ljus. Tänt ljusen där borta. Där har jag tänt ljus. Och så har jag tänt ljusen här.
Så himla mysigt. Och det är fortfarande full storm här ute. Jag ska passa på att gå och ta av mitt smink och göra min hudvård. Jag försöker alltid göra min hudvård typ så här några timmar, inte några timmar, kanske 2 timmar innan jag planerar att gå och lägga mig, så att allting verkligen får sjunka in i huden innan jag börjar ligga på min kudde och sånt, för att jag brukar oftast ligga med huvudet nära kudden, så för jag tycker det är skönt. Så att allting liksom får lov att sjunka in och göra vad det ska innan jag slänger mig på kudden helt enkelt. Jag och Sebbe har väntat hela dagen på att vädret liksom ska lugna ner sig. För det är verkligen också full storm och det har regnat i princip hela dagen. För att vi går ju alltid ut på en promenad tillsammans. Men alltså man blir ju så jävla otaggad när det är sånt här väder. Det verkar ju liksom inte heller som att det kommer bli bättre. Och klockan börjar bli rätt mycket nu. Så vi skiter faktiskt i det idag. Och tar det imorgon istället. Alltså min hud har blivit så himla dålig. Troligtvis för att jag har stressat jättemycket. Och sen så överexfolierade jag ju huden också. Så det är ju också en bidragande faktor. Men ja, det är inte jätteroligt. Jag ska köra en liten nattmask idag. Och jag ska använda den här från Budgie. Så här ser den ut. Det går typ inte att säga vilken det är för att så här produkten har förflyttat sig. Men jag tycker om den här jättemycket faktiskt. Jag hatar Budgies hårprodukter med passion. Men deras hudvård är faktiskt jättebra. Allting som jag har testat har jag faktiskt tyckt om väldigt mycket. Särskilt de här nattmaskorna. Jag har 2 stycken. Jag brukar ta på ett ganska tjockt lager. Och huden är jättehärlig när man vaknar upp på morgonen. Och känns jättemjuk. Så jag tycker verkligen om denna. Super, ska hänga in tvätten. Nej, det ska jag inte. Jag gör ingenting hemma. Nej, just. Jag bara tittar på något och jag är kränkt vit man. Det där är min BH. Jag tror inte den är... Jag får nog lägga rätt inläggen. Ja, det har gjort ja. Så den här som ska hängas. Nej, du kan trycka in den där. Där uppe? Nej, näst högst upp. Det var bra. Tack. Varsågod. Här har vi vår lilla kvällsfika. Det fick bli lite äggrör också för jag är jättehungrig. Och kolla så mysigt. Med ljusen. Vi ska se på Valgrens vän nu. Jag var ju på dejt igår. Igen, för andra gången. Men, han hade bokat bord till oss här. Jag måste ju visa Selma. Hon ligger alltid här. Mellan mig och Sebbe och sova. Mm. På kudden. Mysen. Går du säga någonting, Selma? Fuck off, säger hon. Ja, hon säger fuck off, det gör hon. Vi delar huvudkudde. Åh. Sötaste Selma. Det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal så ses vi i nästa video. Hejdå! Be free.